Jag har gjort ett litet spel. Stentråkigt men jag har gjort det. Jag vill ju såklart inte att jag själv ska behöva och lägga till nya enemies genom att duplicera gamla enemies och lägga ut dem. Jag vill ha ett programkod som löser det åt mig. Jag vill, jag vill ha att man ska kunna automatiskt skapa fiender. Varannan sekund typ ska det dyka upp en ny fiende på en slumpad plats någonstans på spelbrädet. Så det vill jag fixa. Sen vill jag kunna räkna lite poäng och sånt där också. Vi tar väl och börjar från början det här med att kunna skapa mig fiender på ett automatiskt sätt. Det jag vill göra är att alla de här fienderna jag har där, jag tar bort de här fienderna. <laughs> Det jag vill kunna göra är att ha en Game Controller. Och en Game Controller är den pryl som håller koll på allting. För att skapa mig en Game Controller så är det helt enkelt ett nytt tomt objekt. Som jag döper till exempelvis Game Controller. Game är så pass vanlig att det finns faktiskt till och med en tagg som är just Game Controller. Den här har jag inte gjort. Den finns bara där. Jag resetar den där så att vi får en game controller som hamnar i mitten också. Så min game controller är den som ska se till att skapa nya fiender. Den ska automatiskt se till att skapa fiender. Så det tar vi och gör. En game controller är helt enkelt en massa skript eller en skriptsamling som innehåller allt. Så vi skapar oss ett nytt skript som vi kallar för en Game Controller. Tar det här skriptet och lägger bland våra andra skript och editerar vår Game Controller. Det jag vill göra i Game Controllern är att jag vill kunna spåna nya fiender på något automatiskt trevligt sätt. Jag kan ta bort det vi har här. Jag vill kunna spåna nya fiender varannan sekund. Det är det jag vill åstadkomma. Jag vill ha en eh, funktion som heter Spån Enemy, typ. Och den här funktionen så anropas varannan sekund ungefär. Jag vill anropa funktionen, vänta på sekunder, anropa funktionen, vänta på sekunder och sådär. Det finns ett bra sätt i Unity att göra det där. Det finns en funktion som heter Start co Routine. Coroteen. Och start rutin vill veta vad är det för någonting den ska köra en ko-rutin på. I mitt fall så vill jag ha en ko-rutin som ska heta just spawn Enemy. Och det är det den ska göra helt enkelt. I startfunktionen så vill jag skapa nya fiender så i startfunktionen så vill jag köra igång den här ko som ser till att spånar fiender åt mig. Hur ska då den där funktionen se ut? Vi tar väl och skriver den. Spån Enemy är en funktion. Eftersom vi har startat den här funktionen med start så är den här typen av funktion så kallad i numerator en iEnumerator är en funktion som liksom kopplas bort ifrån resten utav spelet. En iEnumerator funktion blir som en, som en snudd, snutt av programkod som liksom existerar och lever sitt eget liv. Liksom lite grann bredvid om man säger så. Den påverkas inte av något annat. Den kan till exempel bli ombedd att starta om sig själv vilket låter mycket lämpligt eftersom det var precis det vi skulle göra. Spåna med funktionen ska se till att spåna Enemis och det ska den ju göra tills solen går ner, det vill säga while true. Så while true så ska vi se till att spåna nya fiender. När vi har gjort en fiende så vill vi vänta en liten stund och då finns det en fin funktion för det där. Om vi säger yield, return, New. Wait for seconds. Och en Wait time som vi kan bestämma vad vi vill ha. Då funkar det på det sättet att eh, vi kör funktionen. Och sedan så väntar vi. Efter vi har gjort det så väntar vi ett visst antal sekunder. Och sen så kör vi funktionen igen. Så den här Wait for seconds, den får vi ta och vara vänliga och deklarera. Vi säger att det är en public, load wait for, wait time. Och hur stor tid vi ska vänta det kan vi då berätta i den här Eh, senare då men eh, det kan vi göra i Unity och berätta hur lång tid som man ska hålla på och vänta. Det blir ett bra ställe att göra det där i Unity. Så det jag vill ha här är ju på något sätt så vill jag köra en Instantiate. Jag vill instansiera och det jag vill instansiera är ju en eh, Enemy. Jag vill instansiera en Enemy. ...på en viss position. Jag vill instansera en enemy på en viss position. En... ...spawn... ...position, exempelvis. Och... Eh, ...vilken... Man ska ju berätta tre saker. Man ska berätta instanti Instantiate. Eh, vad man ska instansera. Vilken position man ska instansera det hela på. Och en rotation. Quaternion.identity Quaternion.identity betyder ingen rotation alls. Det kan vara bra att veta. Så vi vill spåna en enemy på en viss position med ingen rotation överhuvudtaget. Vår enemy behöver vi ha reda på vad det är för någonting. Det är ju ett game som är våran enemy. Så vi säger public. Game Object Enemy. Det är våran prefab som vi vill koppla dit och dessutom så behöver vi ha reda på spawn position Vad spawn position är för någonting. Vi behöver ha reda på en spawn position och spawn position ska ju vara någonting, en position över våran spelyta helt enkelt. Jag skapar mig en vektor 3 för det där. Public, vektor 3 och det jag vill ha är ju Spawn values på något sätt. Jag vill kunna ha en vektor 3-position som ska ha Spawn values och de ska vi kunna sätta här. Jag tror att det här ordnar upp sig alldeles strax. Jag ska instansera någonting på en spawn position, så vi tar väl och berättar vad en spawn position är för någonting. En spawn position. Det vill säga en vektor 3 spawn position är lika med new. Vektor 3. Och vektor 3 som vi skapar nu, den vill vi ha tre värden på. Vi vill ha x, y och z. Det är de tre sakerna vi vill ha. Men hur får vi då reda på de här tre x, y, z värdena? Det tänkte jag vi skulle ta och göra nu. X, y och z de vill jag kunna slumpa fram. Eller kanske inte y-värdet är hydlig då. Den vet vi var den är. Men x och z vill jag kunna slumpa fram. Jag vill kunna säga random på det där. Jag vill slumpa ett tal mellan två stycken Värden, random.range på X. Y-positionen, där kan vi titta vad det är för någonting. Vi kan väl göra det redan nu. Våran enemy befinner sig på en höjd av 1,5. Upp från marken, det blir bra. Så 1,5 i höjdled. Och jag vill slumpa fram i z-led också. Så x-led slumpar jag fram någonting och z-led slumpar jag fram så får jag då ett slumptal som är någonstans på det hållet. Förlåt. Någonstans på det hållet och någonstans på det hållet. Nu ska vi ta reda på vilka värden som vi ska slumpa emellan. Vi återvänder till Unity. Tittar på vår spelplan här. Eh, när vi kör Grejen längst bort så ser vi i Z-led i transformen trans, eh, där att ungefär 15 eller minus 15 till plus 15 ungefär är det här borta. Och i andra ledden så har vi åt det hållet cirka 15 till slutet på spelplanen där och cirka plus 15. Så plus minus 15 är det som våra spånvärden ska röra sig inom. Plus minus 15, det är bra att veta det. Så... Random Range ska då vara plus minus spån-values. Och vad spawn values är det ska vi fylla i alldeles strax. Men plus minus 15 eller rättare sagt plus minus spawn values. Så ett tal som är någonstans minus spånvalues... och går upp till plus spånvalues.x Vi kommer att fylla i alldeles strax här men values är 15 och med allt så, så slumpar vi ett tal mellan minus 15 och plus 15. På samma sätt gör vi i, i z-led här. Då är det då z-koordinaterna vi är ute efter. Så plus minus 15 och det där behöver vi sätta i våran editor också vad det är för värden som vi har. Vi kan väl ta och hoppa tillbaka till Unity. Jag har lite felmeddelanden här. Vi säger vad konsolen säger. Eh, game controller rad nummer 2. Can att convert from double to float. 1,5F. Nu kan vi konvertera mellan double float. Det andra felet vi hade. Säger “instantiate does not exist”. Då har jag stavat fel på instantiate IGEN! Jag gör det hela tiden, jag skojar inte. In... Jag skriver från början in... Stantiate. Så! Ni såg säkert det direkt när jag skrev, men det gjorde inte jag. Clearar och ser att allting är okej okay här. Nu har vi en game controller som innehåller massvis med saker. Spawn value skulle vara 15 i X-led och 15 i Z-led sa vi. Väntetiden mellan spån, låt oss säga två sekunder exempelvis. Sparar. Och eh, i våran eh, Game Controller borde vi inte kunna... Där har vi den ja. Våran Enemy. Ska vi ha våran Enemy Prefab. Våran Game Controller ska kunna spåna enemies. Så vi behöver berätta att det är de där enemies vi syftar på. Sparar och provar det där. Där kom en enemy. Där kom en till. Här kom en till. där kom en till. Jag kan nu sätta igång och skjuta på mina enemies. Och de försvinner så fint, så fint, så fint. Om jag ska ha en möjlighet att klara det här spelet så får jag skjuta snabbare än så här. Eller så får vi se till att öka tiden som vi spånar nya prylar på. Men det, det är kanske inte någonting som vi måste göra precis jättedirekt i alla fall. Sådär! Vi har fixat så pass mycket att vi kan skjuta på våra fiender. Jag tycker det låter lämpligt att kunna rita upp lite poäng och sånt där också. Så poäng och grejer det gör vi med en Create UI Text. Jag kan väl kalla den här för en score text. Score texten vill jag ha uppe till vänster. Jag tar och ser till att jag har min rätta upplösning här. Och score texten. Vi tar och börjar med och säga att den ska vara uppe i hörnet. Dra vi in den kanske lite grann. Vad blir det? Ska högercentreras och... ...då eh, har vi den? Lika bra att titta på canvasen så vi ser alltihopa här. Där ser vi hela canvasen och här ser jag texten ligger lite utanför där. Så jag tar min skårtext... Och eh, placerar den eh, lite bättre. Ner lite grann och in lite grann. Typsnittet är litet så vi drar upp det till en kanske 50 stor. och Då får vi öka den här lite grann så att vi får en större textlåda. Något sånt där ungefär. Och lite in också. Låt oss säga där. Och Texten kan vara score och så kan det väl stå noll till att börja med där. Jag vill ha en annan färg på texten. Låt oss säga att vi vill ha jättegul text på den där. Så där har jag en score-text. Kan ju stava rätt eller <laughs> casea rätt till score där också. Det där får bli min score-text. Jag vill ha en duplicate av den där som vi skickar bort till Andra hörnet, ungefär där och där vill jag ha en... Den ska inte heta score text, den ska heta Enemies Left Text Enemys Left Text eh, Fiender och så ska det stå hur många fiender vi har kvar där. Eh, Flytta in den lite grann förresten, den ska centreras därifrån. Cirka så. Behöver inte ha något jättepillepill. Jag vill ha någon text när man vinner också. Vi kallar den för en... Eh, Win-text. Den ska dyka upp när man vinner. Den säger vi att den utgår ifrån mitten. Flyttar <tryck> upp den lite grann dock. Sådär. Och så ska texten vara... Ja, vi säger en blank text på den där. Så! Score text, Enemies left eller Enemies text kan det bara vara. Och en win text. Snygga till lite grann med casen så vi blir lite konsekventa här också. Det är Kul att vara konsekvent tycker jag. Så. Eh, jag vill kunna hantera poängen i den här också så jag tar väl i min scripts återigen i min Game Controller. Där vill jag hantera poäng. så... För att hålla koll på poängen så gör jag mig en privat variabel, det vill säga en variabel som bara jag kan pilra på. Och kallar den här för en score. Jag vill dessutom ha en liten räknare på hur många fiender som finns. Jag vill kunna använda en referens till de här textkomponenterna vi hade. Och det ligger ju som bekant i Unity Engine.ui. Så jag kan använda textkomponenterna. Vi tar väl och skapar dem där också. Public. Text. Och då kallar vi dem för Score text och EnemiesLeftText. left text. Lite snabbkodning. Det är ni inte vana vid. Score text och Enemies left text. Så där. Så har vi kvickt gjort det där. Så. Nu ska vi då räkna poäng tänker jag. Och eh, när jag spånar en ny fiende som vi har gjort här nere. Här har vi ju spånat en fiende. Då vill jag öka antalet fiender och sådär. Poängen ska vara noll till att börja med. Vi tar väl och fixar i ordning det där. Vi säger att score är noll när man börjar. Och eh, enemies enemys. left är också noll när vi börjar. Eh, enemys left är inget bra ord. Enemys vore nästan ett bättre ord. Men ja ah, vi kallar den för Enemys left. ja enemies. Ah, det, det vi räknar är ju naturligtvis hur många fiender som är liksom på banan. Hur många fiender vi har kvar. Så det hade varit kanske med Ja, jo, men det får, det får bli bra. Vi skapar oss en ny enemy här. Det vill säga att eh, enemies left ökar med en. På det sättet så kan vi lösa det där med att när vi när vi har... Eh, när vi börjar så har vi noll poäng och noll enemies left och sen varje gång vi skapar en enemy så ökar vi antalet enemies som vi har kvar. Så Hmm. Vi behöver funktioner som uppdaterar poängen och vi behöver funktioner som uppdaterar antalet fiender. Vi tar väl och skriver de där. Vi skriver en funktion som vi kallar för Void. Update score. Och vad ska då update score göra för någonting? Jo, update score ska ju helt skonika bara skriva texten som vi har. Scoretext.text är lika med score, kolon och hur många poäng som vi har för tillfället. Så där blir den bra. Vi behöver någon som uppdaterar enemies Så vi kan väl ta och kopiera det där och vi ska nu göra funktionen update enemies Och då är det ju Enemies left texten. Som vi vill ändra på och då vill vi säga fiender exempelvis och det vi vill skriva ut är hur många enemies som är kvar. Något sånt där. Så vi har en startfunktion där vi initierar de här och sen sätter vi igång och spåna fiender och sen så uppdaterar vi poängen och så vidare. När vi har gjort allt det här i början så tycker jag vi tar och kör de här funktionerna så de blir körda direkt från start. Det låter som en bra idé. Så. Vad behöver vi göra mer? Vi vill ju kunna skjuta på saker och få träff på saker. Jag vill kunna lägga till poäng. Vi har ju noll poäng men på något sätt ska man ju kunna få mer än noll poäng. Jag vill ha en eh, Void Add Score funktion. Den här Add Score funktionen ska vår enemy använda sig av för vår enemy ska se till att berätta för oss som eh, Game Controller att vi borde öka en poäng nu. Jag väljer att göra som så att Enemy är den som berättar för Game att Game borde öka en poäng. Som det ser ut nu så kan inte vi göra det. För att någon annan, någon utanför Game ska kunna anropa Game så behöver vi säga att Add Score-funktionen vi vill ju att enemy ska kunna säga ad score. Men för att det ska kunna funka så måste ad score vara en publik funktion. Det vill säga en funktion som är synlig utanför det här. Så jag gör mig en public void ad score istället. <kör> public void ad score. Den ska öka poängen. När den har ökat poängen så ska den minska hur många fiender som är kvar. Kanske har vi vunnit if Enemies left är noll exempelvis. Då har vi ju inga fiender kvar. Låt oss säga att vi vill ha en funktion som heter Game där, Någon som hanterar vad som händer när vi har vunnit spelet och sedan så vill vi ju återigen efter vi har gjort det där så vill vi uppdatera texten som vi har på skärmen också. Något sånt där. en score funktion som ökar poängen, minskar antalet fiender, kollar om vi har vunnit och dessutom ser till att uppdatera det som står på skärmen. Det där kan bli en bra grej. Okej. Okay. Eh, game one sa vi. Vad ska vi hända när vi vinner spelet då? Vi väl och skriver funktionen som hanterar vad som händer när vi vinner. Om vi vinner så vill vi visa upp våran text exempelvis. Så vi säger Wintext.text .text är lika med eh, grattis. Du vann exempelvis. Jag tror mig nu att eh, den textboxen bör vara lite liten här. Vi drar upp den i storlek till en 900 ungefär och så centrerar vi innehållet i den där. Något sånt. Grattis du vann! Och sen så tycker jag spelet ska liksom frysa. Vi kan frysa spelet på ett smidigt sätt om vi säger att tiden som förflyter i spelet ska frysas så blir spelet fruset så det tar vi och gör. Vi säger att eh, time dot Timescale är 0. Time.timescale är lika med 0. Det betyder att tiden flyter inte i spelet. Tiden fryser vi i spelet. För att det här ska funka riktigt bra så tar vi i startfunktionen och ser till att vi verkligen har Flyt i spelet. 1 betyder full hastighet på spelet och 0 betyder ingen hastighet på spelet Och eh, Timescale är lika med 0,5 betyder till exempel att tiden förflyter hälften så fort i spelet. Sådär, när man eh, har spelat klart ska man kunna trycka på R för att fortsätta också. Eller R för eh, reload kan vi säga. Så I update-funktionen Där vill vi lyssna efter den här knapptryckningen. Vi säger if... key down kcode.r då får R stå för Reload i sådana fall så vill vi ladda om scenen och allt som har med scen att göra ligger ju i Scene Manager. Så vi tar väl och importerar Scene Manager. Using UnityEngine.SceneManagement Scene management, sådär. Hoppa ner till våran update-funktion. För om vi har tryckt på R så ska vi reloada Så vi säger Scene manager. Load scene. Och namnet på scenen som vi vill ladda om. Då får jag kika i Unity på varan scen heter. Scenen heter så då reloadar vi scenen skulle döpt scenen till A eller något annat som är lättare att stava till. Sådär, nu känner jag att vi har lite komponenter att knyta ihop här. Vi kollar på våran Game Controller. Ska vi se, vad var det vi skrev alla saker någonstans här? Ah! Wintext finns inte hoppar tillbaka till vårt skript. Vi glömde kanske att skapa den. Jajamensan. Win text skulle vi kunna ha också sa vi. Väldigt praktiskt här nere att kunna se vad som är fel. Nu har vi upp våran Game Controller och den har en score-text som vi vill knyta ihop. enemies left som vi vill knyta ihop. Och en Win text som vi vill knyta ihop. Nu har vi knutit massvis. Så vi tar väl och Playar det här och ser hur det ser ut. Det dyker upp fiender. Jag har noll poäng men jag kan skjuta skott om jag skjuter och träffar. Det händer ingenting. Jag träffar fiender. Och det händer ingenting. Vi har eh, något som är galet här. Min score är noll. Just det, jag glömde ju den viktigaste grejen. <laughs> Ups, det hade varit jättekonstigt om det där hade funkat. Enemyn är ju den som ska se till att uppdatera av poängen. Enemy ska säga till våran Game Controller att adda score. Det får vi såklart säga. Vi berättar ju aldrig någonstans att eh, någon Game Controller ska ändra någonting. Så det vi vill göra nu är att i vår Enemy Controller. När vi träffar någonting så ska det inte bara försvinna. Vi vill dessutom öka lite poäng också. Jag vill använda min Game Controller. För Game Controllern är den som hanterar poängen. Om Jag tar och gör mig en Public Game Controller. Och kallar den här för någonting. Låt oss säga att vi döper den till Game Controller. En Public Game Controller vill jag ju använda mig av och det är den här som ska se till att fixa i ordning med allt det här. För att fixa i ordning saker och ting så behöver jag redan när jag initierar det hela berätta att jag, får, att jag har en game controller. Så jag tar och skapar mig en game controller. Nej, förlåt. Jag skapar mig ett game För att få ordning på den här först och främst. Objekt. Jag skapar mig ett game objekt för GCO i brist på något smart. Och jag vill nu hämta in min Game Controller. Eh, så Gamecom Game GCO är lika med GameObject.findWithTag. with Tag. Som vi såg i Unity så har vi då taggat våran eh, Game Controller som just Game Controller. Så att vi kan referera till den där. Så nu har vi fått oss en referens till den här. Och Nu kan jag då knyta ihop min Game Controller och säga att Game Controller är den här prylen. Jag säger Game Controller är lika med GCO som vi döpte den till. Punkt. Get Component. Och den komponenten som vi vill leta efter är ju våran Game Controller. Så. Nu har vi en referens till våran Game Controller. Så när vi träffar någonting då vill jag att lägga till en poäng. Det gör jag genom att säga gamecontroller.addscore. När vi skrev game controller jag tar och skriver det på en tom rad här. Gamecontroller. Här ser vi de medlemmarna i Gamecontrollern som jag kan använda. Add score finns med. Om jag går till Gamecontrollern så fanns funktionen Add score med. Den är publik. Update enemies och update score och så vidare fanns inte med. Anledningen till att add score finns med är just att add score är en publik. Eftersom jag har gjort den här add score funktionen just publik ger jag möjligheten att saker även utanför klassen kan komma åt den här och uppdatera poängen. Så på det sättet funkar det. Nu har vi en Enemy Controller som när jag har träffat något säger vi till add score. Vi provar det där. Min score är 0. Jag skjuter på en boll och min score är 1. Score är... 2, 3. Jag har jättemycket poäng. 5. Men vi ser på antalet fiender att det verkar finnas en del fiender kvar att skjuta ner. Men i alla fall, det där funkar ju alldeles strålande så det som var lite tricket här med att använda Game Controllern var just det att vi låter de medlemmarna i Game Controllern som andra ska kunna använda sig av exempelvis den här Add Score funktionen. Vi sätter dem som publika. Och I och med att de är publika så ger vi alltså möjligheten att saker utanför Game Controllern kan komma åt dem och på det sättet så kan vi då använda oss av en Game Controller och i det här fallet så är det Enemy som säger till våran Game Controller att öka poängen med. Ett. Tack så mycket.